Tjena YouTube, nu är jag äntligen tillbaka. Det var ju inte igår, jag släppte en video senast om man säger så. Men ja, vad ska man säga, jag tappade suget lite efter nyår när det var så kassväder. Jag kunde inte skjuta någonting i stort sett. Så suget bara helt försvann. Jag tror den sista videon jag släppte var när jag testade nya kameran. Vi kör fortfarande på nya kameran och vi kör fortfarande 4K. Så jag tänkte vi kör en liten soft start i denna videon. Vi har lite gamla härliga Kina special. Jag kom över ett helt gäng med de här askarna. Denna var öppen, så jag tänkte vi kan köra den här asken helt enkelt. Doftar lite gammal krut. Sen tog jag med mig lite Resen Astronaut från Vulkan. Detta är modell större. Det finns en mindre variant. Bara för att jämföra lite. Och sen har vi Nitro Cracker också från Vulkan. Så vi har något att jämföra de gamla härliga med. Innan vi börjar tänkte jag bara säga, jag vet inte hur ofta nu i början jag kommer hinna ladda upp. Jag har rätt mycket för mig just nu, tyvärr. Men jag ska försöka gå ut. Så fort jag får tillfälle ska jag ut och filma. I alla fall några videos så har ni. Målet är ju typ en gång i veckan nu fram till december. Och december maxar vi med en video per dag minst. Det är målet i alla fall. Sen om det blir så får vi se. Men ja, vi kör igång helt enkelt. Vi börjar med Kina special, sen tar vi en sån, så bara jämför vi, sen bränner vi på. Hehe, let's go. Okej, kör vi, gammal klassiker. Wow! Nu låter det förmodligen jävligt dåligt, men det var bra krut i den alltså. Hehe. Kör vi en astronaut för att jämföra. Inte i närheten av samma tryck. Inte i närheten. Sen ska vi se. Nitro Cracker. Det enda som stör mest bin hemma sig. Det är väldigt kort bin. Men. Ska se. Så. Kör vi. Den var bättre än Kina skott. Det kan jag säga. Fan, de är rätt bra. Men. Vi kör vidare. Tänkte vi kör slut dessa astronauterna. Där var faktiskt lite bättre fjong där. Men fortfarande inte riktigt som en kinaskott. Dessa är mer så roliga att ha i fickan när man är ute. På en promenad bara slänga iväg, för det låter inte så mycket. Så de stör ju inte. I den bemärkelsen. Nice. Lite kinaskott kanske? Kina, Kina. Hej. Åh, det skulle vara ett smell vision så ni kunde lukta så dessa Kina skulle inte lukta. Det luktar redan 90-tal alltså. Och pappret som flyger överallt. Kina special. Ska vi se om vi kan få två samtidigt kanske. Inte gick. Ja. Nice. Ja, två kvar. Vi ser vad som händer om jag trycker ner den här. En där, så kan vi köra en här uppe. Cool. Borde bli lite bättre tryck här nere. Hoppas jag. What? Åh, den sitter. Hehe, nice. Jag har ett gäng med sådana här askar, så är ni intresserade av tomma askar, för det är inte olagligt. Så får ni hojta. Det har blivit en del nu genom åren när man har samlat. Okej, vi har en Nitro Cracker kvar, vi kör. Sätter den här inne i hörnet, kör vi! Carnage! Ja, de är faktiskt bra. Jag kan inte klaga. Men ja, detta var ju allt för denna korta videon. Men nu vet ni, I'm back. Så vi ska försöka pumpa ut videos nu. Jag hoppas nästa video blir tårtor, kan inte garantera. Det står mellan 1000 crackling balls, 2 tårtor,
eller en liten mini airbomb test. Så skriv i kommentarerna vilken ni vill se först, så kör vi på det helt enkelt. Men vad fan, har ni inte likat, prenumererat, kommenterat, gör det. Det kostar ingenting. Det går jättesnabbt att göra. Så syns vi i nästa. Ha det!